Vårt första tips till lärare som vill lyckas i sitt pedagogiska ledarskap, det är helt enkelt att bjud in dina kollegor till samarbete. Mm. Och eftersom det här samarbetet och tillsammansarbetet är kärna i den organisation som vi gärna lyfter fram, så blir vårt andra tips att efterfråga men också vara öppen för samarbete med elevhälsans professioner. Mm. Och som ett tredje tips tänker vi då att eftersom organisationen är det som ger förutsättningar och skapar möjligheter för samarbete, så tänker vi att det tredje tipset helt enkelt är att du som lärare ska förvänta dig eller uttrycka en förväntan, kanske till och med ställa krav på att få verka i en organisation som möjliggör samarbete.